Hallå ja! Välkommen till Grebbestad, klämmingsdyk och en dykvlogg. Jag har haft lite semesteruppehåll och idag ska ni få hänga med och se vad jag gör på semestern. Hallå Björn! Bra zoom på den här nu! Det är bra zoom på den här! Du ser nästan bra ut! Ja, känn! Filip, hela! Så jävla gött då! Man hörde bara ett Tourette, så hörde jag att det var Filip. Ja, jag får se det. Vad tycker du om Freddie Mercury? Det är det finaste jag sett. Hej mannen! Är det bra? Ja, det är jättebra. Hur är det med dig? Filip, om du får Tourette under vattnet, ja, då är bara simma upp till ytan. Nu är jag redo! Gamle gode Filip. Filip sista är bra i havet. Ja, just det. Det här blir väldigt kul om du drunknar med några kalliga gutter. Då blir det kul. Vad sa du? Hur många dyk har du gjort, Filip? 6 typ. Har du det? Mm. Det är alltid spännande när du mest dyker i Sverige, för det är så svart. Du kan vara svart. Det är svart. Har vi inte grönt? Det var roligt när du fes i dräkten här nyss, men vi missade det på bloggen. Ja, men det som var bäst var att jag gjorde det i en sån här... Nej, det är ju så här då. Jag är ju kapten och farsan första styrman. Jag har lagt av här. Det är bra. Vad säger man då? Nej, jag är kapten. Nej. Nej. Det är viktigt att spotta i skåpet så man inte får imma. Men det enklaste är ju att jag bara spottar det direkt i ansiktet till. Farsan, kan du ta en direkt så det syns lite bättre? Ja, jag ska se om jag har någon. Det kan vara bra att cyklopet på dig, Filip, så du ser något under vattnet. Bra solbrännande. Ha det gött! Du ville se hummer? Jag har gjort hummer. Har du sett 8 humrar? Ja, det var riktigt häftigt alltså. Jäklar. Det är liksom bara en sak som återstår, Filip. Vi hoppar från den. Vi ska hoppa från den, Filip. Jag har aldrig hoppat från femma. Hur känns, Filip? Jag har ju väg med att klara mig, men vi ska kolla. Är det bra, Filip? Ja, det ska inte vara. Det ska inte vara enkelt här i livet. Filip, Jonas, din jävla hjälte. Jag trodde ju inte du skulle våga, vet du. Jag ska vara helt ärlig med dig. Men jag ville säga, jag kan inte klättra ner nu. Kolla, du vilken jävla hjälte. Ser det gott. Alltså, det är ju det. Jag är chockad. Alltså, du landar rätt på ansiktet. Jag var helt lugn. Det är hur jag bara vändes från det här till det här. Bara. Filip Hela! Du är klar! Tack! Hur mår du då? Ja, jag är typ hjärnskakad. Bara hoppade, perfekt spik först då. Sen kommer Filip! Och då har vi kommit på det här. Det är bara att han har så små ben och är så tung i överkroppen så det väger. Det är därför! Jag lutar över liksom så här. Det räcker jag tog idag. Åh, jag är så stolt över dig, så jävla mycket respekt. Det var häftigt, det var skitkul. Hur många vågar hoppa därifrån? Gör det, våga om du kommer. Underbart dyk. Ja, jag har ju aldrig sett så mycket hummer någonsin. Nej, vad var det, 8 stycken eller? Ja, minst. Och jag har aldrig sett en hummer någonsin. Fy fasen, vad högt det var. Och det var så jäkla läskigt och grejen var, när jag var i luften då. Ni två hoppar ner så här rakt. Och jag är liksom helt så där. Min överkropp lutar över. Dunk. Helt groggy i huvudet. Men det var grymt. Hur är läget? Bör! Tja! Tappar! Så bör! Bra skänk! Tack! Jag råkade bort min mörs precis. En videolog. Så det är lite different. Vad ska vi göra nu, Bör?
Det är dags för skis nu då. Köpan! Vilket jävla gäng vi behöver bli. Här kan jag åka för. Ah, fuck me! Nu utanför pösten kan du upp tucken. Börja hämta upp sin puckelpussy. Kan du visa? Puckelpussy, 5,000. Din buttplug. Buttplug 5,000. Kanske ni undrar varför Jakob är med. Är det för att han pröjsar bensin? Pröja buttplug. Tack så mycket. Bensin som är så gött. Kanske undrar vart Filip är. Ja. Han har hjärnskakning. Nej, det är inte många hjärnskakning. Tucken! Welcome to the fucking vlog. Waterskis för dig. They say Mike's about to blow though. Tell me something that I don't know. With the crowd bouncing like pogos. You can come on the tour bus, just please no photos. But they're all like Somo. Cause we be going off on the off nights. Cause I've been on every single song I put my pin on. Om man har tur här då kan man se säl i klubben. Nej! Asian Cruise! Hur känns det? Det känns okej. Prata i micken här, Fyn. Va? Sen om man tycker att det är jobbigt att byta om och gå ner till bryggan, då kan man börja ett hopp där. Så är det. Här kan man gissa vilken skida som är min och vilken som är Buds. Fun fact här i väntan på att åka är ju att Bengtsma, farsan, han var topp 10 i Sverige. Jag har skit av dem. Och jag har ju vunnit U21 DM. Det var en tävling. Björn, du får inte bröda ner kameran! Var det gött eller? Den ska du ha. Dags nu! Ja, det är det. Fuck, jag ska lina nu, bud! Fuck! Shit! Japp! Merlot in that wine glass, she dope as hell from Jersey, baby. White girl, but the curves are crazy, and she up all night like Adderall. She likes sushi too, we compatible. And these other guys have it, so they mad to know, cause I'm ill like a dragon roll. Got cover girls in my room, but they don't need no makeup though. They just trying to party, live too fast to take it slow. Got summer flings and these summer things, but we just making memories. Just promise you'll remember me in that time when I met you in the summer. And I came to your town. We fell in love. Then we burned it to the ground. And we could be together, baby. Nu för att ni ska förstå hur svårt det är att åka vattenskidor så ska vi demonstreras av Jakob Palmhagen. Det finns haj här, men det är inget du är rädd för, va? Det finns ju haj och krokodil här, men det är inget du är rädd för, va? Nej. Har det gött! Har det gött, man! Har gött! Det är som att lära en giraff att dansa limbo. Fan! Om du inte skärper nu så kör jag över dig! 18 gånger igen. Vad fan, fan! Är det en krympning? Kämpa, fan! Kämpa! Det är som att lära en feminist att vara rolig. Men det var ganska bra då. En och annan kallsut är jag. Du kan lära palm och vattenskidor. Det är som att lära en politiker att svara ärligt. Det är som att lära Löfven att inte ljuga. Du behöver inte oroa dig, Palm. Jag ska inte driva med. Jag ska bara göra en post-intervju. Hur känns det? Jo, det känns bra. Men jag vill bara säga credden då för att du kämpar bra. Tack. Du kom upp, du åkte, så det är inte mer med det. Ja. Åh, nu kan jag bara känna att det hade varit så jävla roligt att få se Filip testa att åka vattenskida. Jag har gjort vad som helst för det. Jag måste bara testa. Ifall det kan funka med den här hoppgrejen om jag bara...
jag vet inte vad jag trodde. Hur fan kom jag hit? Hallå ja! Det är dags nu! Nej, förra gången vi gjorde någonting ihop då fick jag hjärnskakning. Är det min vän? Viktor, snälla. Måste jag? Det är 58. Jag finnade den. Jag fick en Tourette. Hur känns det? Är du taggad liksom? Ja, men alltså, jag vet inte. Rädd? Som jag sa nu innan, förra gången jag hängde med så fick jag hjärnskakning, så jag vet inte, borde jag göra det här? För ni är så jäkla duktiga på det här med idiotiska påfyll. Liksom. Jag lever ju lite för det mottot att man kan inte göra det liksom. Man måste ju göra det. Det går ju inte så här, nej, jag kan inte hålla på. Men Viktor, vi försöker ju åka vattenskidor, måste du pessa precis innan jag ska åka? Här, ja, men det hade varit gött om du inte behövde pissa just där då. Lycka till, Filip! Nej, men släpp inte upp igen! Står som en jävla stork som har fått en spark på pungen. Skakning nu! En till! Här kommer han, vet du, en slagen hjälte. Fan, du kan inte hålla på och hänga med mig, Filip. Varför inte? Du får hjärnskakningar här och till höger och vänster. Men ni är så här, det är så sjukt, ni är så hela, vad heter det, atleter och, alltså ni håller på med så mycket sporter. Smyspert! Ja, men det är liksom hopp för klipp. Dykning, vattenskidor. Du, på ett dygn har vi gjort så jäkla grejer. Men Filip, du ska ju ha cred som bara, du vet, är på allting. Jag kan demonstrera här hur Filip åkte. Filip Pelastaj, krökt rygg, storkben. Var det så? Nej. Det var det för fan inte. Så jävla likt. Nu är semestern slut. Nu är det färgvideos. Från och med 25 augusti. Det kommer komma flera stycken. Ni kommer göra mer. Kommentera vad ni vill se. Crossboard challenge, vanliga sketcher, vad ni vill ha vloggar. Kommentera. Följ Filip på Instagram och ha det gött. Sensu. Domar.